Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Invändigt nummer 1 Iago Zone, utvändigt nummer 2 Everton. Här kommer också nummer 4 Montana Crown. Men invändigt nummer 1 Iago Zone, före 4 Montana Crown, 2 Everton. Sedan nummer 6 And Here I Am. Så följer nummer 3 och Ackerman och nummer 7 Sevilla. Favoriten 1 Iago Zone är i ledningen med nummer 2 Everton i rygg. Först häst i andra spår nummer 4 Montana Crown. Invändigt är nummer 3 Ackerman. 500 meter, 1,10,3. 1 Iago Zone leder, 2 Everton i rygg, tredje häst 3 Ackerman. Först häst i andra spår nummer 4 Montana Crown. Sen följer 9 Bali som utvändigt har nummer 6 And Here I Am. Sedan invändigt nummer 8 Tea Time, i andra spår 7 Sevilla i rygg, där nummer 5 Lonely Star. Längre ner nummer 10 Trophy Spring, 12 Swing Kronos och avslutande nummer 11 Country Response. Favoriten 1 Iago Zone kommer upp till varvning på 1,12,3. In på slutvarvet nummer 1 Iago Zone, någon längd före 2 Everton, 3 Ackerman, sedan nummer 9 Bali, invändigt är nummer 8 Titai. Galopp för 7 Sevilla. 850 meter återstår. Nummer 1 Iago Zone drar undan någon längd, närmast följd av nummer 2 Everton. I andra spår 3 Ackerman, invändigt är 8 Tea Time, femte häst sedan. Diskvalificerad nummer 7 Sevilla Per Nordström och nummer 6 And Here I Am Peter Ingves. Nummer 1 Iago Zone före nummer 2 Everton. Sedan följer 8 Tea Time, 3 Ackerman, femte häst nummer 9 Bali, fram invändigt är 5 Lonely Star. Allt jämnt nummer 1 Iago Zone, någon längd före 2 Everton, sedan 8 Tea Time, fram som fjärde häst nummer 5 Lonely Star. 1 Iago Zone allt jämnt några längder före 2 Everton, hästarna kommer in på upploppet. Sedan som tredje häst nummer 8 Tea Time, som fjärde nummer 5 Lonely Star. 1 Iago Zone utmanas nu av nummer 2 Everton. 1 Iago Zone före 2 Everton. Allt jämt nummer 1 Iago Zone. 100 meter kvar. 1 Iago Zone. Här kommer 2 Everton upp utvändigt och avgör. Nummer 2 Everton. Ja, det var inte fel utav Jeroen Engvärde att skicka två hästar till Jägersro ikväll. Full pott. Inte nog med att Tuxedo B vann, nu vinner också Everton. Så dubbelt ikväll för Jeroen Engvärde och Rick Ebbinge. Everton som har gått jämt och bra hela tiden. Plockar nu hem en seger här och vinner kranpunktens lopp. Vi ska alldeles strax höra vad Rick Ebbinge har att säga om Everton. Everton och Rick Ebbing alltså. Congratulations again. Thank you. This was a nice evening. Yeah, I was surprised with this race. Normally the horse from Jogin is tough to beat, but yeah, we had a nice trip in the back of him. And, yeah. If it was a good race with Tuxedo B, it was even better now with Everton. Yeah, I think so, yeah. So it was a strong race because it was a really tough race. Yeah, it was a tough race, and I was lucky that I could hold back from Joachim into the first turn. It was close that the other one took that gap, but yeah, into the last stretch I thought now I can beat him. A nice trip to Sweden and Jägersro. Yeah. Welcome back. Hopefully. Congratulations. Dubbelt alltså för Rick Ebbinge. Två hästar till start, två vinster. Nu vinner de kranpunktens lopp. Jeroen Engvärde och Rick Ebbinge med Everton.